Hej och välkomna tillbaka till en ny vlogg. Det ser ut som jag typ har blivit misshandlad. Men jag har fått en finne här. Jag har gjort mig ett... Jag har inte gjort så jättemycket. Iskallt vatten med citron. Och där fick jag exakt allting utanför munnen. Jag har varit jättedålig på den senaste tiden att dricka vatten under dagen. Alltså jag har typ inte druckit någonting. Så jag känner att jag måste börja med det igen. För att jag brukar vanligtvis vara duktig på att dricka vatten liksom. Så jag började dagen i alla fall med ett sånt här stort glas vatten. Det var typ när jag började få ont i ryggen som jag slutade dricka. Och så har det varit så nu i flera veckor. Är inte det typ det godaste man kan äta ibland? Rostmacka och så ost och så ska det vara aprikosmarmelad. Alltså det är ju, det är så gott. Hejsan, är ni busiga idag? Ja, det är de. De håller på att jaga varandra. Alltså igår så var jag riktigt irriterad. Jag har ju berättat det innan, men vårt golv är ju sönder. Och det har ju liksom varit en liten process som har tagit sen vi flyttade in i mars. Och nu är det augusti. Vad var det? Förra veckan så fick jag ett samtal från... Alltså jag vet liksom inte vem jag har pratat med, vilket företag de kommer ifrån. Så det är väldigt svårt för mig att liksom göra någonting. Men jag fick ett samtal i alla fall från någon som då hade blivit kontaktade av företaget som har byggt lägenheterna, som jag inte vet vem de är. Och då detta företaget då som skulle komma och fixa golvet, som jag heller inte vet vem de är. Men vi bestämde i alla fall då när han ringde att de skulle komma denna veckan, då igår tisdag sa vi. Och han sa att han som skulle komma och fixa det, han skulle höra av sig någon gång på eftermiddagen och kolla om jag var hemma, och så skulle han komma och fixa det. Ingen hörde av sig, ingen kom. Jag var hemma hela dagen igår och väntade på att någon skulle ringa för att de skulle komma och fixa det. Men det är så irriterande när folk liksom säger att de ska komma och man liksom måste ge upp hela sin dag för att man vet att de ska komma, och så skiter de i det. Jag blir irriterad när folk tror att deras tid är mer värd än någon annans. Alltså jag blir galen på den här finnen. Men nu är den i alla fall jättemycket mindre. Den är bara röd nu. Så jag antar att den kommer försvinna. Men jag kommer ju få ett fucking R här. Jag ska sminka mig nu. För jag, alltså jag pallar inte med att se det här hela dagen. Sen så ska jag även spela in en liten tutorial på hur jag fyller i mina ögonbryn till Instagram. Jag är klar med sminket. Och jag har filmat den här ögonbryns... videon. Vem är det som ringer mig? Hej, det är Tova. Hej Tova, Mattias Hörsson är en skål. Mm. Hejsan. Du, jag har själv varit iväg här ifrån kontoret och tittade på idag om min kille var sjuk och inte har varit ute hos er. Jo, det märkte jag. Ja, tack så mycket. Ha det gott. Hej. Alltså jag fattar inte att man kan ha så dålig koll. Bara, han var sjuk. Ja, men då får man ju faktiskt meddela det. Vad fan var det jag skulle göra? Nu kommer jag helt av mig i... just det, jag skulle importera grejer. Alltså här har vi en väldigt trött individ. Hej Siri, ska vi gå ut? Jag har ingen aning om vad ser mig faktiskt. Oh, jag ska visa er. Jag har köpt... jag köpte byxor, jag berättade om det i en vlogg. Jag har fått dem, jag fick dem igår. Provade dem igår och sånt. Jag köpte från H&M. Så ett par gråa, vad heter de? Mom jeans. Och sen så köpte jag ett par vanliga jeans. Blåa. Så här riktigt liksom jeanstyg. Sen såna här. Också jeansmaterial, men de är typ så här resår.
och knute, va? Man knyter dem. Och så har de så här jättevida ben. Och jag beställde ju 3 stycken med tanke på att jag troligtvis inte trodde att det var vissa som skulle passa. Så då tänkte jag att då behåller jag kanske ett par om jag har turen att ett par passar. Men alla passade och jag ska inte säga att de satt snyggt på, för det tycker jag inte. Men det såg helt okej ut. Om jag vill ha ett bättre resultat får jag gå ner 30 kilo liksom. Lite svårt att göra det tills typ så här nästa vecka. Så jag tror att jag vill behålla alla 3. Så har jag liksom 3 par byxor som jag kan ha. Och det är ganska skönt. Klockan nästan blivit 1 och jag tänker att jag får göra lunch. Jag gjorde jättegod mat igår. Kantarellpasta. Så jag har här i en glassförpackning. Så för att göra pastan så behövde jag öppna en vinflaska. Så jag drack ett litet glas igår till maten. Och så tänker jag att jag kan dricka ett glas till lunchen idag. För ja, så vinet inte går. Går till spill. Inget alkoholmissbruk här, inte. Riktig lyxlunch idag. Jag ska gå och slänga bajset och så ska jag gå och hämta mitt paket som faktiskt har kommit och ligger på ICA och väntar på mig. Jag är så taggad på att hämta det. Denna gången när jag beställde så tog jag deras, alltså de har på Skin City så har de olika, 2 olika förpackningar man kan välja. En där de bara skickar liksom en vanlig låda och sen så kan man välja den när man får en necessär. Och en tygväska. Jag valde att välja det här när man får necessär och tygväska och sånt här. För att jag vill ha en till tygväska. Vi har ju en sedan innan. För annars när jag beställer från Skin City så väljer jag bara deras liksom, enkla förpackning. För det är onödigt att få sådana här saker varenda gång. Men jag känner att vi behöver en ny tygväska. Så jag tänkte, varför inte? Deras nya foundation i alla fall. Så tanken är att jag ska spela in en video på denna imorgon. Så att jag kan lägga upp en video om denna veckan. Jag ska bara ta lite produktbilder på den till Instagram. Fötterna är klara. Alltså jag provade lite på min arm för att se färgen. Och det bådar inte gott, ska jag säga. Det är liksom en sån här foundation färg som är alldeles för röd. Jag har en väldigt varm ton till min hud. Och sen så var den ganska mörk. Så jag kommer behöva ta på mig brun utan sol. Och då blir huden ännu varmare. Så det kommer se galet ut. Jag har legat i sängen och typ halvsovit lite. För jag blev så jävla trött. Jag ska göra lite snacks nu. Jag har tagit 2 dabbar. Jag ska visa er ett snack som jag har ätit nu i några dagar. Som är väldigt gott. Så jag har då dadlar. Alltså jag tycker att dadlar är väldigt mättande. Så om jag är hungrig och typ i vanliga fall kanske hade kunnat trycka i mig typ 2 mackor. Så blir jag typ mer mätt på 2 dadlar. Och så har jag jordnötssmör. Och jag köpte den här när jag var på ICA med havssalt. Så jag delar dadlen på mitten så här. Och så bort med kärnan. Och så försöker jag typ så här öppna upp den lite. För här inuti dadlen ska jag lägga jordnötssmör. Så tar jag, oj jävla, alltså det här jordnötssmöret, det är så rinnigt, kolla. Hela jävla skiten som rann ut här på sidan. Jag tar detta i alla fall. Och så lägger jag en liten klick i själva dadlen. Så blir det
4 små mumsbitar. Jag blev jättetrött. Typ för en timme sedan. Klockan är 3 nu. Så typ vid 2, alltså jag blev så trött. Det är därför jag så halvsovit lite i sängen. Jag är lite som en bebis. Jag behöver typ sova eftermiddag. Vad ska du spela? LOL. Ja, LOL. Ja, exe. 2 trailer liksom. 2 trailer? Så, ja. Så... Du menar ett flak och trailer? Ja. De ja, man kan inte ha 2 trailer. Men de ser likadana ut i alla fall. Ja, det var ett flak och trailer. Ja, kanske det är Sebastian. Ja, du får bara ha en, tycker vi. Men, alltså, shut the fuck up, bitch. Tack. Jag och Sebbe pratade i telefon väldigt länge. Typ nästan 2 timmar. Och under tiden så åt jag middag och jag åt samma som jag åt till lunch. Här är en väldigt trött Selma. Jag har en lite seg dag idag. Jag har inte alltså jag har typ inte gjort någonting. Jag kan inte komma på någonting att göra precis. Snart kommer det komma upp en vlogg på min kanal. Så jag behöver lägga upp på Instagram om att den är live och sånt där. Alltså jätteofta så här så kommer jag på det. För att jag lägger upp mina videos klockan 19. Och det vet jag om liksom. Och så är klockan kanske 18 och så går jag och tänker snart måste jag lägga upp på Instagram liksom. Och sen så blir klockan 21. Och så inser jag att oj. Jag glömde bort det. Hur är det med dig där borta? Hon är jättetrött idag. Vad pågår här inne? Oj, har jag satt en tallrik då? Sorry. Får du vara där uppe, Siri? Nej. Det får du inte. Och absolut inte på skrivan. Du väger ganska mycket. Hon skiter i. Ja, det gör hon. Japp. Det här är situationen just nu på mitt skrivbord. Jag har väldigt lite plats till mitt tangentbord och det ligger massa skit här. Och... Siri! Klös inte på stolen. Någon fastnat. Har du fastnat? Ja, ni ser. Jag stökar ner här. Nu ser det lite bättre ut här på skrivbordet. Alltså mitt skrivbord är typ för litet för alltså för datorn. För jag har ju den här grejen. Och ja, alltså jag kan typ inte... Oj, nu ligger Selma där. Ja, jag kan inte visa. Men jag kan inte stänga dörren för dörren slår i datorskärmen. Jag hade ju tanken här inne om att vi skulle bygga typ en platsbyggt... skrivbord och sånt här. Men alltså det känns så jävla ovärt. Det är liksom den hyreslägenhet. Alltså jag kan inte göra vad jag vill. Och jag kan inte få det se ut som jag vill att det ska se ut. Och det är onödigt att lägga massa pengar. Alltså när tanken liksom, vi vill ju inte bo här hela livet. Alltså vi har ju sagt att typ 5 år ska vi bo här. Och sen så vill vi gärna köpa hus. Så då känns det så ovärt att fixa här inne. Så det får se lite så här halvt tråkigt ut. Jag bestämde mig alltså för att lägga på brunnata sol på hela kroppen. Alltså jag har inte haft brunnata sol på hela min kropp på typ 3 år. Det var även väldigt länge sedan jag använde en mus. Det var väldigt dumt, jag är ensam hemma. Alltså jag kan inte ta ryggen. Jag vet inte hur bra ni kan se där, men där är ju ett stort hål där på ryggen som jag inte lagt någonting på. Men alltså, det går inte. Jag når inte, det kvittar vad jag än gör.
Jag är inte tillräckligt vig. Brun utan solen som jag använder idag. Det är den här. Jag köpte den någon gång när jag var i Storbritannien. Så den är ganska gammal. Men jag får mig att den är... blir lite mer röd på huden. Så förhoppningsvis så passar den foundationen som jag ska testa imorgon lite bättre. And I watched him disappear like smoke. And I thought I'd just seen a ghost. And I looked down at what he wrote. Jag har typ en riktig spåkväll här. Jag ska smörja in mina fötter också och ta på ett par strumpor. Jag försöker att komma ihåg att göra det varje kväll så att fötterna ska hålla sig fina. Jag försöker verkligen att ta hand om huden på hela kroppen. Inte bara ansiktet utan fötter och naglar och nagel... Ja, naglarna är inte hud men nagelbanden... armar, ben, allt. Och verkligen liksom så här ta tid både på morgonen och på kvällen och göra de här grejerna. Liksom hudvårdsrutinen, den får ta typ en kvart att göra. Det är liksom en sån här typ helt stressfri grej. Bara stå där och liksom pilla med det och det känns bra efteråt och det känns liksom bra att ta hand om sig själv. Så jag försöker verkligen... ta mig tid till att göra såna saker. Och sen även typ som idag. Jag tycker inte, alltså jag tycker inte om att bo själv. Alltså jag vill ju inte bo i denna lägenheten själv. Jag vill ju att Sebastian ska bo här också. Men det har ju inte gått och det kanske inte kommer gå i framtiden heller liksom. Jag försöker liksom göra saker, alltså på egen hand, som kanske vi i vanliga fall hade gjort tillsammans, typ som se på tv och äta popcorn. Jag gör det liksom själv. Som igår när jag tog mig tiden och gick och köpte kantareller och faktiskt gjorde en god och fin middag bara till mig själv. För annars så bryr jag mig liksom inte om att göra mat till mig själv knappt när jag är ensam hemma. Ja, men alltså så att jag typ inte ska bli lika... deppig av att vara här ensam. För att, alltså, jag tycker inte det är kul. Liksom, vi flyttade ihop av en anledning. Och det var ju för att vi ville bo tillsammans. Och nu när det inte går så är det ju liksom jättetråkigt. Jag fick en popcornkärna i halsen. Men alltså, det blir ju jävligt varmt med det här ljuset här inne. Jag tänkte typ så här, åh mysigt, det börjar bli lite mörkt, jag tänder ett ljus. Men det är typ så här 35 grader inne i rummet. Och nu blir det ännu varmare med ljuset på, det kanske inte var det smartaste. Jag ska sova nu i alla fall. Nej, det ska jag inte, jag bara skojar. Jag kommer ligga här och se på YouTube till klockan är typ 2 och sen kanske jag somnar då. Jag ska försöka sova i alla fall. Jag hoppas att ni har tyckt om den här vloggen. Ni får ha det jättebra, så ses vi i nästa vlogg på kanalen. Hej då!